Det blåste så hela bilen gungar fram och tillbaka. Och nu... Ja, det blixtrar och smäller samtidigt och Jesus. Det såg ut som det kom en dimma emot bilen, men det var regn. Så jäkla kul. Alltså jag älskar sånt där. Det är ju svinmysigt. Come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Ja, men vad trevligt. Vi hittade hit! Italy! Vi är utanför Asti i en liten kommun som heter Cuneo i Piemonte-distriktet. Och här är vi på en vingård. Nu ska vi bara få tag i ägaren och få tilldelat en plats. Sen blir det någonting kallt, för vi har suttit i bilen i 5,5 timmar nu. Finish! Jag aldrig skulle säga det, men jag har saknat cikaderna. Fan vad jag älskar Italien. Buongiorno. My wife called you about wine tasting and camper van? Yes. Ja, men då är Berta parkerad och klar. Hon har fått sin plats här och vi behöver inte tränga så mycket för vi är de enda här. Konstigt nog. Alltså det är jättekonstigt. Bra att veta på detta stället. Det kostar alltså hela 16 euro att stå här för en natt. Då ingår el. Vi återkommer till hur många ampere det är. För det vet vi med Italien att det kan ju vara lite sådär. Sen är det också att man måste köpa 6 flaskor vin, stackars oss. Yes! På detta här. På den här underbara utsikten. Va? Än en gång, kameran gör inte det här rättvisa. Här kör damen med sin lilla bubbe. Hon är supertrevlig och så tillmötesgående. Vi har bara varit här i 10 minuter och ändå så hon bad om ursäkt att hon kom ut i en skitig t-shirt för hon jobbar med huset liksom. Ja, och att hon inte stod och välkomnade oss när vi kom, utan att hon väntade 3 minuter. Ja, vi ska försöka finna våra hjärtan till ursäkta henne liksom. Alltså så gulligt. Ja. Och efter klockan 6 idag är det vinprovning. Så vi får veta vilka 6 viner vi vill köpa. Ja, shit vad nice. Vi kan ju lägga upp en sån liten Park for Night. Det kan vi göra. Och sen kan vi också säga det att när vi skulle hit, bara så att ni vet, så hade vi både Garmin, vi hade Google Maps och vi hade Waze. Och Garmin hittade inte ens den här stan överhuvudtaget. Google Maps visade oss någon helt annanstans. Men Waze visste vad vi skulle. Så way is the way. Jag hörde lite ljud här inifrån produktionen. Här har vi en massa flaskor. Det ser nog ut som han står och sätter etikett på flaskorna. Ja. Så flaskorna sätts på bandet, tvättas av för att sen gå vidare till en maskin som förseglar korken. Och sen nästa steget är etiketten. Häftigt. La Trava Moscato. Jag tycker sånt är lite fräckt faktiskt. Lite kul. Jag älskar vin och det är kul att se liksom processen. Även, ja såklart, vinet var redan i flaskan. Men hur allting går till. Det är alltid lite smutt. Ja. Sitter vi på en liten bänk utanför den lilla stan Mango.
och tittar ut över de här byarna. En sak är säker. Sämre kan man ha det. Precis. Vi är i en liten by mellan typ Asti och Alba som heter Mangi. Ja, det blir lite festlighet på en lokal bar här i denna otroligt sömniga och mysiga stad. Den är en liten hybrid av äldre byggnader och nya. Kanske inte det mest charmiga, men ändå väldigt kul att vara här. Jag ska testa iskaffe och så gör den en sån här. Alltså hur fin är inte den? Ja, det är jättetjusig. Här är vi i en stad i absolut ingenstans där vi har sett 4 människor som sitter på torget och så några som sitter här. Och så gör de iskaffen. Ja, det var väldigt tjusig. Ska se om den är god också. Ska jag prova? Italiensk kaffe och mums. Och Mr. bakom baren, han fick bara strikt order. Det bästa, kalla, vita, lokalt. Och det var trevligt. Var det gott? En trevlig liten tur och mysigt att få sitta där med lokalborna på sådär, lite after work, en sån här lill-lördag som det är. Nu är vi på väg tillbaka till vår lilla vingård, eller vår. Där vi står. För kvällen. Precis. Där står hon, ja. Jag tror hon har njutit bra av den utsikten faktiskt. Jag tror inte det har gått någon nöd på Berta överhuvudtaget under tiden vi har varit borta. Helt övertygad om det. Salut. Testar vi en Lange och sen druvsorten Arnais. Ja, här på La Trava så har de cirka 12 olika typer av vin. Och nu har vi precis testat en Rosato. Det är en Sangiovese med... 400 campare per år tar de emot här ungefär. Wow. Jag har hållit på i 23 år. Ja. Siamo sempre... Vad var det för druva i den här? Det var Barbera och Cabernet Sauvignon. Ja, nu har vi både fått testa en spumante som var god. Men även en Nebbiolo som var en Lange Nebbiolo då. Som var jättetrevlig och vi tror att den kommer att kunna... Den ska lagras i minst 3 år och den kommer bli jättebra om den får vänta lite bara. Jag tror 5 år skulle jag säga. Men trevlig och god med grym potential. Ja, och nu har vi kommit till min favorit. Den var väldigt, väldigt, väldigt god. Barbera di Asti. Fantastiskt bra. Det har varit en fantastisk vinprovning här tillsammans med Maria. Grazie. Jättetrevligt. Vi kan starkt rekommendera er att komma hit. Ja, då är vi inne på den andra lådan nu som vi har lyckats att införskaffa på denna härliga Europaresa. Ja, men nu börjar det bli dags för lite käk och så här på kvällskvisten. Anneli, hon skakar liv i vår nya grill. Visst är den fin? Ja, den är jättetjusig. Det är alltid så med nya grejer, de är alltid fina. Vänta ett tag så blir väl den som den andra. Så är det ju. Men det är lite kul för nu har vi ju såna här småttisar. Enkel och smidig. Här har vi det jättefint. Men bortemot Torino, not so much. Där är det nederbörd och lite åska. Skönt att vi slipper det här. Än så länge. Alltså, moder natur. Oj. Ja, nu börjar det blåsa upp rejält här. Jag tror det är dags att dra in. Woo! Nu kommer regnet. Jag fick en sån flashback från den här filmen Twister som gick för några år sedan.
Nu var det inte alls samma vindar för vi är inte i en tornado. Men det blåste upp rejält. Alltså rejält. Det står ju att det ska vara varningar, allvarliga varningar för fara, så att man ska vara inomhus. Men vad är allvar? Alltså det är lite, ingen aning. Lite diffust. Ja, det förtällde inte historien. Det stod bara allvarliga konsekvenser på att vara ute. Tur vi är i en Globus. Ja. Ja, nu kom regnet rejält. Det blåste så hela bilen gungar fram och tillbaka. Och nu... Ja, det blixtrar och smäller samtidigt och prises. Det såg ut som det kom en dimma emot bilen, men det var regn. Så jäkla coolt. Alltså jag älskar sånt där. Det är ju svinmysigt. Han skyddar detta stället, kan jag lova. Är det någon som kommer innanför grindarna, då börjar han skälla. Ja, det gör du. Du är fantastisk. Ja, du skyddar oss. Du är duktig. Det märkte vi igår. Då skäller han och sen så tittar han in mot gården för att få kontakt med sin matte då, Maria. Säger hon, okej. Slutar han skälla. Ja, idag är det dimma. Det är faktiskt en av grejerna med detta distriktet som jag har förstått. För Nebbiolo, som är den stora, eller inte stora, men det är merparten av druvorna som odlas i Barbaresco och Barolo-området. Namnet Nebbiolo, Nebbia, är just dimma. För er som är nya på kanalen så är det jag som är Ludde. Anneli. Och vi älskar att resa. Och vi älskar husbilslivet. Vi har precis köpt en ny Detlefs Globus Performance fyrhjulsdriven. Data heter hon. Så nöjda. Hon är vår nummer 3 i husbil. De säger ju att 3:e gången gilt. Vi får se. Vi får se. Och vi är just nu på väg genom Europa på en nästan 4 veckors resa. Vi har besökt Tyskland, Frankrike, Schweiz och nu är vi i Italien. Yes. Och vi är just nu i en liten by som heter Mango i Lange-regionen, eller Piemonte är vi. Och här ska vi fortsätta att köra i några dagar till. Ja, då har vi både tömt och fyllt. Klart för avresa. Nu här närmst åker upp till Barbaresco. Där har vi hört att det ska vara mycket gott. Lille Fuffi. Okej, Maria. Grazie mille per tutto. Thank you so much for you. We will be back. Okay. Yes. Place here. Yes. So. Perfetto. Riservato. Yeah. Yeah, thank you so much. Thank you. Goodbye. Ja, tack så mycket. Hon har lärt sig någonting. Woo. Ja. Ciao. Ja, härligt. Ja, nu har vi kommit till Barbaresco alltså. Jag är så jäkla glad att vara här. Vi har hittat en liten husbilsparkering. Du får lov att parkera här i 12 eller 24 timmar. Här är till och med gråvattentömning faktiskt. Om man behöver det. Ja, och som allt annat här nere. Man har en rätt vacker vy framför husbilen faktiskt. Funkar. Vinrankor så långt ögat kan nå. Jag kan inte hjälpa mig att bli lite avundsjuk på folk som lever och bor här. Lever och andas vin. Det hade varit en dröm. Nästa liv kanske. Ja, nu har vi krypit in här på en mysig liten restaurang i Barbaresco. Dags för lite lunch. Anneli har gått loss på ett litet glas vin. Jag kör bubbelvatten. Ja, vi vet ju inte än om vi ska åka härifrån. När vi har bestämt oss
Så får vi se om du får vin eller inte. Så länge är det jag. Då jäklar. So che mi ha detto che per 4 giorni non c'è. Ma lui ha detto 4 giorni da Nice. Ja, det finns ju ett vin som jag relaterar med Barbaresco från absolut första början. Och det är ett lite dyrt vin, är det. Jag har en flaska av den från årgång 1982. Alltså samma år som jag föddes. Och det är den här producenten. För er som vet. Ja, de är inte helt gratis de här. Men det hade varit kul att få tag i en kompis till den flaskan. Detta är då Gaias. Angelo Gaia. Otroligt vackert. Ja, det är det. Och här ramlar man inte bara in hur som helst utan att det måste förbokas i tid. Det är ungefär som den gången vi bet i Montepulciano på Bionde Santi. Och gången vi bet på Arnolaya nere i Bolgheri. Men som tur är så finns det ju vinaffärer här i denna byn. Där finns gott om dem och här finns galet mycket vinproducenter här omkring. Det är nästan var och varannat hus. Alla andas vin. Det är helt fantastiskt. Det är så himla vackert här. Ja, det är inte bara en eller två. Ja, det är så jäkla häftigt detta. Det är en sån verkligen dröm som kommer att uppfylla sig och åka hit. Och då har vi han. Angelo Gaia. Vi gick all in. Jag hittade en Gaia, dock en 2022, så den kommer att få ligga på lagring i några år. Ett gäng år. Och även lite trevliga vänner till den här. Så att det kommer att bli bra. Ja, nu har vi kommit till sista stoppet i Barbaresco. Vino Roja. Och då var vi inne här. Grazie. Ja, det fick älsklingen ta och testa viner för mig. Jag vet ju vad du gillar. Yes, hon har bra koll på det. Så att nu här blev det en Reserva. En Barbaresco Ronchi Reserva från 2019. Nu är det dags att rulla ifrån Barbaresco innan man blir helt ruinerad. Dyr men fantastisk upplevelse. Har ni möjligheten att åka hit och testa lite viner så gör det. Yes! Alltså vyerna här kan man ju aldrig få nog av. Alltså det är så fint. Nästan overkligt. Ja, det verkar som att vi är framme vid dagens ställe att stå på. Detta här är något B&B. De har lite trevliga vinprovningar och där är lite pool och lite grejer och även en ställplats för husbilar och plåtisar. Trevligt. Men vi har färdats ungefär en halvtimme nu från Barbaresco ner mot Barolo. Det är varmt och gött. Precis på 30-strecket. Behöver inte vara mer än så. Hygge. Går vi in och kikar vad Anneli håller på med. Ja, detta blir inte så illa. Står på en liten mysig gräsplätt utanför ett bed and breakfast. Vinprovning bokad och de har även lite käk. Lite lättare käk. Men nu blir det ett bestämt hopp i poolen. Jajamän. Happy wife, happy life. Nu ligger hon där och flyter som vanligt. Det är inte mycket som krävs för att göra henne lycklig. Jag älskar att se den så här lycklig. Så gött det var. Ja, det var fantastiskt skönt med ett dopp i poolen. Men nu är det att göra sig i ordning. Anneli sa precis, var ska vi hänga våra badkläder? Vi har ju tidigare använt cykelställe till det. Vi har aldrig använt våra cykelställ till att forsla det de faktiskt är till för. Men det har vi inte på denna bilen.
Tada! Så jäkla bra. Det är ett syfte för allt. Både snyggt och hänga blöta kläder. Kanske inte så många, men det är det lilla som gör det. Och för att stå på denna här... Ställplats, eller det är, om man går in på Park for Night så är det en sån här traktor. Så det är ju Agriturismo. De har ju både bed and breakfast och så har de en liten ställplats här utanför. Ja, och för att stå här, en husbil och 2 personer, så kostar det 15 euro per natt. Om man ber riktigt snällt, alltså ber riktigt snällt, så kan man få lov att låna poolen. Om det finns plats. Den är framförallt för bed and breakfast-gästerna. Och det kan man ju förstå. Ja, jo självklart. Och då är det i så fall 5 euro per skalle på det. Ja. Och sen är det också, om man vill ha tillgång till dusch och toa, så är det, jag vet inte om det var ytterligare 3 euro per person eller om det var 8 euro per person. Vi tog ett foto på prislistan som vi kommer bifoga här i bild. Men jättetrevligt ställe. Och fin liten gröning att stå på. Verkligen. Och, ja. Och jättetrevligt ställe. Vi glömde ju berätta vad det här stället heter. Casina Roja. Vi lägger med vad det står på Park for Night, såklart. Yes. Ursäkta uttalet. Nu har vi fått en fantastisk Franco Molino-samling här. Lite kul faktiskt, för dessa 2, Nebbiolon och Barberan, finns på Systembolaget faktiskt. Jag tyckte jag kände igen etiketterna. Och det visar sig, nu när jag öppnar min Vivino-app, att jag har testat den här Reservan Barolon för ett år sedan. Och det är så jäkla bra, för jag har så dåligt minne. Så det är alltid bra att ha en liten... Så här. Men fantastiska viner. Allihopa på sitt sätt. Alltså grym kvalitet. Skål. God morgon. Här har det regnat som satan i natt. Och vilket är tur då att vi har hängt ut allting på tork. Det är blötare nu än det var efter när vi hoppade i poolen. Japp. Men jag var uppe i natt i alla fall och stängde luckorna. Det blev lite blött på golvet. Jo, jag såg att du sprang och hämtade handdukar och grejer och började torka. Och sur lite. Ja, det hörde jag också. Så att lite kallare, lite blött. Men nu ska vi i alla fall gå och käka frukost, för det har vi bokat här idag. Ja! Det kunde man göra. Ja. Och det är mysigt. Yes. Lyxigt att slippa öppna kylskåpet och ta ut sin yoghurt då. Ja, visst är det. Man får passa på när det ändå är frukost på stället. Ja, faktiskt. Som man kan köpa till. Och det var 13 euro per person. Precis. Det tror jag definitivt att det är värt. Ja, mätta och glada. Omeletter och grejer. Sicken lyx. Ja, nu börjar det bli dags att lämna detta fantastiska ställe. Det har varit en riktigt trevlig upplevelse med både god mat och god frukost och en fantastisk inprovning. Mysigt ställe att stå på. Är ni sugna på att komma hit så är det bra att veta att det är 16 ampere i uttaget i stolparna. Det är riktigt bra för att vara i Italien. Nu håller Anneli på att lösa ut oss. Vi ser vad kalaset går på. Elen kostar extra. Allting kostar extra här. Och det är väl bra egentligen, för att då kan man skräddarsy sitt campande. Men alla behöver inte allt. Alla behöver inte ha tillgång till dusch och toalett och el och sånt här. Det blev lite mer än vad jag trott. Det här är ju en ställplats. Förvisso jättevacker. Men det som stod i recensionen att man ska lite passa sig för vad det kostar, för de tar betalt för precis allting. Och det gör de. 115 euro blev det. Då var det i och för sig. Då är det ställplats 2 personer. Tillträde till poolen som vi hade igår. Det var ju vinprovning och frukost. Bruschettan. Och frukost.
vars en sån 3 max bruschetta och frukost. Så, ja. Alltså det var supertrevligt. Verkligen ett jättemysigt ställe. Och jag ångrar inte alls någonting. Det enda som du sa som jag reagerar på när vi satt och skulle äta bruschettan igår, så efter vinprovningen så var det en liten slatt kvar i flaskan. Och hon frågade, Vill ni ha det? Vill ni ha det? Det fick vi betala för rätt bra. Så Ja, det kändes lite. Allt det andra är helt okej. Ja. Men det kändes sniket. Att, jag menar, de frågade, det var en slatt kvar. Vill ni ha den här till mackan? Ja, sa vi. Och så fick vi ändå betala för 2 glas. Men vet du vad? Skitsamma. Det spelar ingen vi har haft ett fantastiskt dygn här. Ja, Det, hon är jättetrevlig och stället är supermysigt. ja. Så ändå, vi ger det ändå 4 stjärnor. I alla fall jag. Minst. Ja. Men skulle vi inte börja med solar istället? Ja, just det. 4 solar. Hur många är max då? Jag vet inte. Det får ju nästan vara 7000. Så Så 5000 solar då. 5900. Sista budet. Varför gör det enkelt? Nej, men som sagt, jag håller med det du säger. Men Lite dyrt, men fantastiskt. helt klart värt det. Men då är det dags för en liten ny dag av sightseeing här i närområdet. La Mora och Barolo. Jajamän, när man ändå är här. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with